to go. Let's go. Straff. Ta den inte. Straff. Det är för dig. Hej och välkommen till FIFA World! Tjena, tjena! Vem? Tjena, tjena! Tjena, tjena! Mitt namn är Erik och... tillsammans är vi... två matcher... Vill du köra en? Vill jag? Okej... Okay. Det visste jag inte. Jag vet inte ännu. Vilken level är du i? 13. 13? FN. Ja, det här var världens sämsta lag. 2,5 stjärna. Mycket, inte mycket bättre. Rating 64. Mina snubbar inte mycket bättre. 3,5. Jo. En hel sköre. Jag gick upp vid 6 idag. Det gjorde inte jag. När jag brukar gå upp vid 1 på dagen. Lite högre. Vid 4:30 gick jag och la mig. På måndag. Ja, jag gick upp vid 3. Jag svettades ihjäl och sen behövde jag dricka. Dricka är riktigt. Sen öppnade jag fönstret, öppnade dörren. Sen så tog det där en och en halv timme innan jag sa. Det är ju YouTube som får göra det, vet du. Nej. Eftersom jag blev förbannad igår eftersom internet blev asmuppet. Vid typ 10-tiden så jag kunde inte göra någonting. Ända tills jag kom hem idag. Den ville att jag skulle lägga mig, men det gick inte för jag kunde inte sova då. What? No, internet! Alltså den där... den där... Kisaku. Kisaku. Hans bild. Kisaku. Han... I mitt lag? Ja. Jag kollar på den. Högerbacken. Den svarte? Den svarte med... apögon och jävla rosa näsa. Det är bra. Han blir astrött asnå. Säkert så lugnt vad som slutar. Container. Vad kommer det på? Vad fan var det? Du är ute med. Like wasted possession. Känns som mitt lag har blivit sämre när de blir blivna. We've got support here. That's a great chance. Play building up nicely now. And the shot on. He's reached it and he's caught it with a save. Brilliant. Duchess. Jabul. Possession given away once more. Jabul! Or goes out of play here quite clearly. An attempted pass, but not a good one. Your pass, sir. Jabul. Det är fortfarande inte målvakten. Oj, där ramlade någon. Åh, fy! Perfekt! And this will be a goal kick.
taken from them. They've lost it. Åh! Oh! Fint. Det här är fan kan jag mål. Bättre. Snyggt. Där ja. Precis. Det är bästa målchansen jag har sett. Vad gör hon? Det var ingen frispark. Det där kommer vi bli. Rätt kort. Halftime and we're still waiting for that first goal. So where the hate you. Halvlek mot. That really has been Paris Saint-Germain. Paris. Most definitely. I'm living a match. The better players, the better players. We started this half here, and the spectators hoping for some more goal mouth action. That was a bit on the short supply in the first half. Say that again. Nothing to show the bad really. You've got to think it's going to improve. And the player working hard to stay in possession. We have the ball away now. Vad fan var det? Nej, men den fula tacklingen där. Oh, den ja. We're doing everything possible to keep this game flowing. Det är så mycket kul att spela. Now the possibility for a cross. Oh, the goalkeeper opting to hang on. He hangs on well. Perfect. That's a shame because he is tired. He's getting on the ball, but it's a big effort from him. Can't keep the ball at the moment. If it's gone. Oh! Straff! Ta den inte! Straff, vad fan? Vad är det för skit? På either side, he's got players who can help him here. Widen the approach play here, but out for a throw-in. Det är den oskyssaste tacklingen idag. Change of possession here. That's a great ball. Plus. Pushing on, looking for a goal that was in front. Well, it will be a booking, I think we thought at the time, but the referee played on and let the game play. Men du fick ingen gul kort på den här. Det var självförsvar. Exactly the right punishment for the original foul. It's a frustrating when a referee holds the play up and issues the yellow card straight away, but he gave the move every chance to breathe. I love to see that. The referee played the advantage. Free kick awarded in the end, despite the referee trying to play the advantage. Den där handbollen. Du fick ju frispark. Francesco Bozzoni, and there's a player backing him up in the middle. Oh, the referee is. Oh, fuck! Time is ticking away. It still could go either way this game, and that's been the way right from the start. Go on. Agent of Death. Fuck! Still level as we go into the last 5 minutes. In it, goal, and here's the shot. Francesco Bolzoni.
Yes. Very good challenge. Great chance. Oh, and the shot to pull the goalkeeper into action here. He's done well. Ta bollen till den stängde. Vilket spel vi har idag. Slut. Jag vill inte kan få tacka. Det är bra jobbat. Kan körde Satsa. Ta hem mig lite i målet. Skitdumma. Jag gillar dem. Det var en intressant match. 0-0. Level up. When the whistle go.